Ja, hej alla som sitter här ofrivilligt lyssnar på mig nu. Kerstin Ögren heter jag och jag ska prata i 10 minuter om en bok som jag har skrivit som heter Kommunikation som främjar psykisk hälsa. Och vad är det för speciellt med den kommunikationen då? Jag jobbar som socialpsykolog och har också arbetat som samhällsplanerare och forskare i många år och skrivit böcker om demokrati och om psykisk ohälsa och om hur vi kommunicerar med varandra på våra arbetsplatser. Och jag menar det att kommunikation kan både bota och förebygga psykisk hälsa. Men det visar sig att gängse sättet vi kommunicerar på våra arbetsplatser och med varandra ofta istället ger psykisk ohälsa. Den behöver bli kvalitativt helt annorlunda än idag. Den kommunikation jag menar fungerar, det är att vi pratar i vi-termer. Vi pratar med varandra och tillsammans, och det borde vara självklart. Men tyvärr är det inte det. Vi pratar utifrån det sätt vi lärde oss en gång. Nej, i industrialismen, det jag kallar för teknisk rationalitet. Den är ofta väldigt destruktiv, för den betyder att vi pratar i vi-dom-termer. Det vill säga, vi tror att vi vet bäst vad andra människor behöver istället för att ha kontakt med dem vi pratar med. Och tillsammans ta reda på vad det är vi behöver när vi inte mår bra. Men ofta så är det någon ledare på våra arbetsplatser som tror att han eller hon måste bestämma vad som ska göras och istället kör över kanske den vi ska hjälpa. Och det ger i sin tur psykisk ohälsa. Om man då blir bemött på fel sätt, vad händer med oss? Jo, vi tar till destruktiva försvar. Vi tar till försvar som att bli aggressiva, bli inåtvända, bli deprimerade, skylla allt på andra, ta på oss all skuld själva och så vidare. Ska vi då hjälpa människor ur det, måste vi som terapeuter eller ledare eller vänner tillsammans ta reda på vad vi har varit med om. För det finns alltid förklaringar till de här destruktiva försvaren. Och det är det man inte gör vare sig i psykiatrin eller tyvärr inte på sådana institutioner som BUP heller. BUP, alltså barn- och ungdomspsyk. Utan man ger istället mediciner, tabletter som egentligen bara bedövar problemen. Det här är banbrytande kommunikation och det borde inte vara det. Det borde vara självklart att ta reda på vad vi egentligen har varit med om för förtryck, så att vi använder de här bortträngda eller destruktiva försvaren. Vi behöver försvar, vi behöver konstruktiva försvar, men vi behöver komma ifrån förtryck. Och det är det min bok handlar om. Hur samtalar vi med varandra för att få konstruktiva försvar och komma bort från att bli ytterligare kränkta i de samtal vi har med varandra på våra arbetsplatser. Det finns så mycket psykisk ohälsa idag och ändå så tar man inte reda på vad som behövs för att nå varandra och för att ta reda på vad gruppen kan göra och vad vi som kompisar kan göra och vad vi som vad arbetsledarna kan göra. Det är förbjudet att kränka, det är förbjudet att mobba enligt lagstiftning, men vi gör tyvärr ingenting kvalitativt annorlunda utan fortsätter bara att medicinera eller säga lägga skuld på den som mår dåligt. Och det gör att man mår ännu sämre och återigen och åker fram och tillbaka till de här olika institutionerna, psykiska institutionerna eller in till alltså vanliga vården. Det kostar samhället oerhört mycket pengar, men framförallt är det väldigt många människor som blir lidande. Och det är det jag försökt beskriva i den här boken. Att vi faktiskt kan göra någonting åt om vi vill och om vi tar det här människor på allvar.
De som är intresserade att läsa den här boken och vill beställa exemplar, så kan ni komma fram och göra det jag har skrivit på här. Och jag har också föreläsningar som det finns exempel på här, ni kan ta med er papper om, omkring de här frågorna. Hur vi kan stå på den utsatta sida och inte fortsätta att svika. Tack så mycket.